Nya AI-lyft och nya rapporter. Softbank säljer allt i Nvidia. Den ifrågasatta småsparfavoriten Intellego öppnar böckerna. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, det är tisdag den 11 november. Varmt välkommen säger också till Gabriel Mellqvist. Stark börsdag igår, lite mer dämpat humör idag. Lite dämpat idag, men det var ett glädjerally igår på beskedet att amerikanska myndigheter ska öppnas upp igen. Nu tuffar den processen på i Washington. Verkar ändå öppna försiktigt uppåt här i Stockholm. Ja, precis. Och senaten godkände alltså ett budgetförslag igår. Nu väntas en omröstning i representanthuset så snart som på onsdag. Därefter ska även presidenten rösta ja. Men stark börsdag igår alltså. Nasdaq upp 2% nedgångar då överlag i Asien trots flera AI-vinnare. Nvidia stängde upp 6%, Samsung upp 3% nu i Sydkorea. Japanska tech-investeraren Softbank som ju har många AI-vinnare i portföljen rapporterar ett kraftigt vinstlyft, bättre än väntat, och man säljer också hela sitt innehav i Nvidia för motsvarande 5,8 miljarder dollar. Ja, det är det som skapar rubrikerna. Man dubblar vinsten, man gör en aktiesplit i 4, det går som tåget i AI-håsen. Intressant att bolaget ska sälja miljardförsälja Nvidia-aktier. Kanske för att man vill spara pengar eller ladda upp kassa till andra spännande AI-investeringar. Kanske för att man sett en väl hög värdering i den här AI-raketen Nvidia. Mycket intressant. När vi är i Asien, japanska Sony har ju också rapporterat och slog även de med vinstförväntningarna, höjer även helårsprognos och lanserar återköpsprogram. Någon tanke om Sony, Gabriel? Ja, att det går väldigt bra. Vi har sett liknande ifrån Nintendo, tidigare höjda prognoser, siffror som var starkare än väntat. Sony ska också återköpa som du kanske nämnde. Stark efterfrågan på underhållning får vi säga, som gäller japanska jättar. I Sverige har vi fått en sektorrapport, den lilla EG7, och Starbreeze har rapporterat. Starbreeze tyngs av en stor avskrivning. Man skulle göra ett Dungeons and Dragons-spel som man har skrotat. Det tynger vinsten. Man är glad att Payday-franchisen som man nu ska satsa på i alla fall växer. Ska vi fortsätta på de svenska bolagen? Vi har också fått ett gäng rapporter från en rad mindre bolag. Fasadgruppen ökar resultatet från drygt 80 till drygt 120 miljoner kronor. Även nynoterade nischbanken Nova har rapporterat. Och där ökar man löneportföljen med 8%. Även omsättning och resultat stiger. Ska man klaga på något så är det att kostnaderna också stiger lite grann. Den här kom till börsen i slutet av september. Vart det ganska slagig kursutveckling där. Men Jakob Lundblad säger att det här kvartalet är stabilt och i linje med interna förväntningar på banken, så inte illa i alla fall. Nej, precis. Gick till börsen där som vi ser 26 september och har väl inte rört sig jättemycket sedan dess. Volatilt, men ingen jätteöppet. 3-4% skulle jag säga som notering. Annars då, bredbandsbolaget Bahnhof rapporterar ökad omsättning. Rörelsemarginalen minskade dock till nära 13%, men det är väl över deras mål. Ja, de säger också att deras utlandssatsning bidrar till positiva effekter. Man växer i Norge, Finland, dragloken där, och ja, det där är en av, kanske inte börsens intressantaste aktier, men börsens bästa vd-ord för den som vill ha ett lästips här på tisdagen. Ja, mycket spännande, och målet det var ju 12% vad gäller rörelsemarginalen. Vi måste nämna Intellego såklart, som rapporterade igår kväll i linje med preliminära siffror. Hur tas det emot, tror du? Ja, man har ju kommit med en omvänd vinstvarning och presenterat fantastiska siffror som man nu slog när man öppnade böckerna igår. Man har också extremt ambitiösa mål. Man ska sikta på 2 miljarder i nettomsättning, 1 miljard i rörelseresultat redan nästa år. Och sen ska det tuffa på vidare uppåt. Vid en första anblick kan ju det här se ut som en riktigt bra rapport. Och det här är ju en småspararfavorit som har många engagerade fans på marknaden. Men finanschefen drar efter bara några månader. Hela kassaflödet i den här rapporten verkar komma ifrån garantier man har fått från Exportkreditnämnden, alltså skattepengar som garanterar försäljning. Försäljningen är också väldigt underlig eftersom de order man har tagit har faktureringstider på både 1 och 2 år. Det är liksom
extremt många frågetecken. Den här rapporten slets i stycken på Finanstwitter igår kväll. Jag tror att vi kommer att se en kraftig reaktion neråt trots att den övergripande tonet, anslaget i rapporten är så positiv. Man skjuter också upp de återköp man tidigare presenterat. Man presenterade dem innan en emission i aktien. Det här är många frågetecken och tämligen allvarsamt för alla småsparare som hoppar på tåget. Just det. Man säger väl också att man ska anställa en extern IR-ansvarig som svar på den här kritiken, men det kanske inte räcker till. Ska vi se hur det tas emot nu? Finanschefen som hoppar av efter att ha börjat i september ska också hjälpa till med kommunikationen. All hjälp är viktig när det gäller kommunikation i Intellego. Man kan fortfarande tro att bolaget har någonting på gång i sin produkt, men kommunikationen är ett stort haveri tveklöst. Och aktien rasar 30%. Det var mindre än vad jag hade gissat, men det är tidig morgon. Det här kommer bli en riktigt hårt smäll för svenska småsparare och ett surt efterspel. Till och med ett efterspel där man kan diskutera om man verkligen kan göra så här, om redovisningen är rimlig och om man har hållit sig inom lagens råmärken. Det tror jag vid en första anblick, men det här kommer nog att få ett långt... Det här är en riktigt surdeg för småspararna. Kraftigt ras även i Nöd Global 7 som jag tror att vi nämnde där apropå spel. Rasar 13% på en rapport där man minskar vinsten ordentligt. Fasadgruppen lyfter däremot 2,5% på sin rapport. Nova upp 4,5%. Starbreeze också upp 4%. Och så har vi SKF som backar ordentligt. 3,5% har ju släppt nya mål inför kapitalmarknadsdag. Ja, lite intressant tycker jag. Ett av börsens mest spännande och omtalade verkstadsbolag nu. Det här är ett av de återstående få stora städprojekten i svensk verkstad. Man vill göra en Trelleborgsresa, städa och knoppa av och dela upp. Det ska man berätta om på kapitalmarknadsdagen idag. Man har också, som du säger, kommit med nya mål. Bland annat på en organisk tillväxt som ska ligga på 4% och en rörelsemarginal på 17%, en justerad rörelsemarginal ska jag säga, på medellång sikt. Sen ska den upp till 19% långsiktigt. Det här är högre, alltså det är ett högre rörelsemarginalmål än vad man har haft förut. För 5 år sedan presenterade man ett mål på 14%. Däremot är det lite svårläst som man har haft omsättningstillväxtmål på 5%, men det var rörde förvärv också. Det här är väl kanske inte så aggressivt som man hade hoppats. Å andra sidan är nog inte sista ordet sagt. Jag tror att SKF-aktien kommer kunna påverkas mycket av hur tongångarna låter på kapitalmarknadsdagen idag. Vi får också lite nya detaljer om fordonsdelen som ska knoppas av. Därför ska man ha högre tillväxt än marknaden under en konjunkturcykel och en hög ensiffrig procent på den justerade rörelsemarginalen. Ja, ingen större rörelse i Autoliv, men kul tycker jag att nämna att de höjer utdelningen efter att vi pratade om dem igår. Peter Hedlund har ju en köprekommendation. Ja, det är också ett bolag som vi pratar ofta om när det gäller återköp. Man har ett väldigt generöst, börsens största återköpsprogram. Det här är någonting som marknaden brukar gilla, både utdelningar och återköp. Så en generös kapitalallokeringspolicy från det bolaget. ITAB och BRF lyfter på köpråd idag. Telenor har ju också presenterat nya mål inför kapitalmarknadsdag och lyfter nära 1%. Och så ser vi att Intea lyfter 1,5% ungefär. Intressant eftersom det är en stor placing, gjordes en stor placing i Intea där många institutionella bolag ägare minskade sina innehav. Så styrketecken förstås att man handlas uppåt. Om man får avsluta med lite skepsis. Vi har pratat om AI-rally. Jag vill uppmärksamma en artikel i Financial Times där man skriver att på kreditsidan, alltså företagsobligationsmarknaden, är inte lika positiv till AI-investeringar. Man har sett värdeminskningar i de här heta amerikanska AI-bolag som Alphabet, Meta och så vidare. Inte minst Oracle har haft det lite tufft på obligationssidan. Så kreditgivare är inte lika optimistiska över AI-boomen som aktiesidan. Vi la också mycket stor uppmärksamhet på Michael Burrys kortningar i den här branschen och hans inlägg på X igår om hur man bokför avskrivningar av tillgångar. Han blankar AI-boomen och tror att det finns ett surt efterspel att vänta där. Intressant och mycket aktuellt såklart. Ska vi avsluta med en konjunkturprognos? Kom flera, jag läste från Swedbank att konsumenterna håller i plånboken trots att de får det bättre. Ett budskap vi sett mycket av på senare tiden, men flera andra har presenterat konjunkturprognoser idag, eller hur?
Stämmer. SEB har ju släppt sin där man ser en del ljusglimtar trots en inbromsande ekonomi. Man höjer ju bland annat prognosen för global tillväxt till 3%. Så en lite blygsam optimism kanske. Blygsam optimism, vi får hoppas, smittar av sig till konsumenter och shoppingbeteende inför julhelgerna och slutet på året. Det hoppas vi på. Stort tack Gabriel, stort tack för att ni tittat. Idag så är tema tillväxtmarknader i Börslunch denna tisdag när Fredrik Bjelland på Skagen och Gunnar Paulsson på Carnegie Fonder gästar som vanligt på efn.se.